Hej, jag heter Laura och jag kommer från USA, men nu har jag bott i Sverige i nästan ett år. Jag bor numera i Stockholm och jag älskar det. Men i alla fall, jag vill prata lite svenska och se hur det går. Jag vill läsa lite ur en bok och se hur det låter. Ska läsa någonting från en bok som heter Pappersstäder. Det är översatt från engelska av John Green. Jag vill bara läsa första sidan lite grann. Enligt mitt sätt att säga det får alla uppleva ett mirakel. Till exempel så kommer jag troligen aldrig att bli träffad av blixten eller få Nobelpriset eller bli diktatör i en liten önation i Söderhavet, eller drabbas av obotlig öroncancer, eller själv antända. Men om man tänker på alla osannolika saker tillsammans, kommer var och en av oss att få vara med om åtminstone en av dem. Jag hade kunnat se grådor regna från himlen. Jag hade kunnat sätta foten på Mars. Jag hade kunnat bli uppäten av en val. Jag hade kunnat gifta mig med Englands drottning eller överleva flera månader till havs. Men mitt mirakel var annorlunda. Mitt mirakel var det här. Av alla hus i alla bostadsområden i hela Florida råkade mitt hus ligga granne med Margaret Spiegelmans. Ja, tack för att du lyssnade. Och nu ska jag äta en liten minisemla. För gott. Tack. Hej då.